Hej och välkomna till denna nätverksträff online i Fotbollsfys. Ikväll med fokus på herrelit. Vi hade ju förra veckan ett lyckat för damelit också. Väldigt kul. Speciellt välkomna till våra föreläsare. Dan Fransson, IF Elfsborg. And also warm welcome to Dave Coscray från FC Köpenhamn. Per Everén heter jag. Jobbar som utbildning och utvecklingschef på Svenska Fotbollsförbundet. Tyvärr får ni inte se mig i bild då jag glömde min dator på jobbet, så jag försöker få till det här via telefon. Jag själv är kanske inte så intressant, men kan i sammanhanget nämna att vid mitt tränaruppdrag i damallsvenskan 1998 till 2003 i Berlinge IF kom jag för första gången på riktigt i kontakt med en fotbollsfystränare. Då jag anlitade Jonas Hellberg, sedermera i IFK-klubbarna på här sidan Göteborg och Norrköping. Så jag förstår och vet att ni är väldigt viktiga. Chef som sagt för utbildning och utvecklingsavdelningen så är drygt 35 personer. Och enklast och kanske lite slarvigt att beskriva det är att vi har allting som berör fotbollen innan U-landslagen tar vid. Självklart samverkar vi mellan avdelningarna. Men exempelvis barn- och ungdomsfotbollen, föreningsutveckling, skolfotboll, fotbollsskolan på sommaren. Futsal ligger också på våran för att ge några exempel. Men framförallt så är det ju tränarutbildning och tränarfortbildning som detta är ett exempel på dem. Som är den absolut största verksamheten på våran avdelning. Och vi är väldigt glada att vi får till detta i dessa tider. Och att det är för det är ni som utvecklar spelarna och svensk fotboll. Vi försöker ge er verktygen till det. Och detta är ett verktyg då. Vi lånar in dem ibland när det är landskamper. Men det är ni där ute som utvecklar spelarna och svensk fotboll. För att understryka det här med hur viktigt vi ser på det här med fotbollsfysen så har vi också bestämt oss för att starta en fotbollsfystränarutbildning som ni kanske har hört talas om efter årsskiftet här. Vilket Johan Svensson säkerligen återkommer till ganska snart. Jag är övertygad om att vi kommer att få ett par riktigt bra och trevliga timmar ikväll med våra gäster och förhoppningsvis ett antal härliga frågor från er. Så återigen, välkomna och varsågod Johan. Tack så mycket. Johan Svensson heter jag och ska försöka lotsa igenom den här kvällen. Jag jobbar som sagt som Per sa på utbildningsavdelning som tränarutbildare i fotbollsfys och även för ungdomsanslagen med spelarutbildning. Och tänkte prata kort om de projekt som ingår i det så kallade elitprojektet för att försöka optimera fotbollsfys i svensk fotboll. Det är då fotbollsfys-tränarutbildningen är en del och ett gemensamt arbetssätt från ungdomslandslag till A-landslag är en annan delpunkt och fotbollsforskning/kompetenscentrum den tredje punkten och sen då nätverksträffar som den här en fjärde punkt. I den här gruppen så sitter bland annat Paul Barsson, Niklas Egnell, Jimmy Högberg, Pontus Ekblom, Sara Thunebro, Dan då som kommer höra idag och jag själv för att försöka få fotbollsfys att bli bättre och att vi ska få en så bred och hög kompetens som möjligt ute i vårt avlånga land. Och då som Per var inne på så tror vi att det finns ett ökat behov av utbildade specialister inom fotbollsfys för att optimera lagens och individens utveckling och för att utveckla strategier på att hålla spelare på plan. En del i det tror vi är att kunna erbjuda fotbollsfystränarutbildningen från 2021 där behörighetskraven kommer att vara att ha en fotbollstränarutbildning i UEFA B och vara verksam i lag på professionell, semiprofessionell
eller akademinivå. Och ni ser den här i tränarutbildningsträdet nedan. Kursen vänder sig till tränare, studenter och fystränare med intresse för fotbollsfys och har som mål att få se personer med både teoretisk och praktisk kunskap för att möjliggöra integrering av fotbollsfys i fotbollen på de här olika nivåerna. Kursen kommer att bedrivas som våra övriga tränarutbildningar, det vill säga att kursmoduler och i det här fallet 5 stycken med 3 dagar emellan, eller 3 dagar i varje, och webbperioder mellan modulerna samt praktik i form av ett tränarbesök hos en annan kollega. Ansökan är nu uppe via svenskfotboll.se, kursstart januari 2021 och ansökan stänger 31/10. Så att givetvis så skickar vi med er lite det här efter webbinariet. En annan del i vårt LEAD-projekt tror vi är att skapa en liknande arbetssätt från U till A-landslag och att optimera landslagens arbete innan, under och efter samlingar. Allt ifrån planering, genomförande, utvärdering och dokumentering och rapportering av spelares belastning eller tillvaro, vilket kan gagna såväl landslag men också klubblag. Så alltså att vara duktiga på att jobba gemensamt på hur vi hämtar in info kring spelarna som vi lånar från er klubbar innan samlingar och också se till att rapportera vad spelaren har gjort under de här tidpunkterna för att kunna vara så bra som möjligt tillsammans i det här arbetet. Och för att också nå visionen om att vi ska kunna ha en fotbollsfystränare som en naturlig del i ledarstaben från 15 års landslag och uppåt. Att jobba med de här 4 faktorerna som Ekstrand och Football Research Group har tagit fram som framgångsfaktorer för att behålla spelarna på plan. En del i att öka vårt kunskap och vår omvärldsanalys i det här området innefattar också en forskningssamordnartjänst på förbundet där Dan då har en nyckelroll i att brygga de här olika miljöerna med varandra och se till att vi hittar synergieffekter mellan akademier och elitklubbar och även akademier, menar akademiska miljöer, så att vi på ett smidigt sätt kan synka den fotbollsforskning som sker i vårt land och också att vi lever nära våra klubbar och har en tät dialog med våra lärosäten kring vilken forskning som kan bedrivas i Sverige. Ett exempel på det är Dans studie som han gör på ungdomsspelare för att kunna följa spelarnas tränings- och matchbelastning och worst case scenario. Dan kommer säkert berätta mer om detta. Sista delen är de här nätverksträffarna som vi haft med start 2019 och där vi kommer fortsätta med den här formen just nu online, men där vi hoppas kunna bjuda in er igen till den här typen av träffar varje år för att skapa någon form av brygga mellan våra klubbar och diverse landslag som jobbar med vår fotbollsfys gemensamt i vårt avlånga land. Och ikväll så kommer vi att lyssna på, som sagt, Dave och Dan. Där efter den här intron så kommer vi först lyssna på Dave. Och sen kommer vi ha en liten paus efter att vi har haft det, så kommer vi lyssna på Dan. De följer samma scenario. De kommer presentera 30-35 minuter och därefter kommer vi ha en Q&A. Och jag uppmanar er att när ni har frågor, skriv direkt i Q&A så kommer jag anteckna dem och följa upp med de här herrarna. Så att ni inte väntar att skriva frågor precis i slutet av föreläsningen. Utan skriv gärna direkt när ni kommer på en fråga som ni har till Dave eller Dan, så kommer jag notera detta och följa upp det där. Kommer det bli frågor som vi inte hinner med så kommer vi försöka följa upp detta på
i efterhand. Och som sist, innan jag släpper in vår första gästföreläsare, är att jag vill slå ett slag för att be er komma ihåg att Dave och Dan kommer att presentera på en tillämpningsnivå med sina externa faktorer och sina klubbar. Och för er då som lyssnar så blir det viktigt att ni lyssnar och teoretiserar och funderar vilka objektiva principer, vad är syftet, vilka principer kan jag identifiera, hur kan jag omsätta detta i min miljö. Så som alltid när man lyssnar på väldigt duktiga och kompetenta personer som befinner sig i miljöer som på ett eller annat sätt, oftast flera, skiljer sig från era egna verkligheter, så gäller det såklart att sålla och förstå vad är de bakomliggande principerna kring det jag lyssnar på idag. Så det är ett medskick som jag vill göra innan vi nu rattar in och får lyssna till David Cosgrave, who I'm very glad that we have ability to listen to today. Welcome, Dave, Head of Physical Performance in FC Copenhagen. Thank you, Johan. Thank you for the invite. I'm very happy that I could make it into this virtual seminar. I know you put in a lot of effort. We were going to have a good seminar in Malmo, so I'm glad we scheduled. Yeah. Will you please share your screen, and I will mute myself. Perfect. Is that okay? Perfect. Great. Super. So welcome everybody. Thanks for joining. I've put together a presentation that will be about high performance culture in elite football. Now, culture is a very interesting thing because everybody thinks they know what bad culture is, but it's very difficult for anybody to put their fingers on what good culture is. So I was going to highlight that for you today from my experiences in some other football clubs. Go through my journey. If I can just click on that. My journey has been over the last 5.5 years. I've been at FC Copenhagen, working under the same manager in a very stable environment where we've built a couple of very good European teams and we've won the championship a few times. Before that, I spent 4.5 years with Fulham in the Premier League, where that team had just made it to the Europa League final, where we were beaten by Atletico Madrid. That was a very interesting group of people because we were owned by Harrods, so we learned a lot about business. So it was a football club owned by a very successful businessman. So we learned a lot about how the business side of a football club might work. Before that, I was working in Stoke City, who'd just been promoted from the Championship to the Premier League, and they brought a different type of energy to the Premier League. I think we can all remember what Stoke were famous for. And before that, I started working in Bolton, which was the start of the sports science era, which Sam Allardyce and his performance staff, they put together a group of young people who look to optimize everything and look to find special players like JJ Okocha, Yuri Djurkiev, trying to get the most out of a guy like Nicholas Anelka. So Bolton was a very interesting start on my journey. And before that, I was at Liverpool the year they won the European Cup. And before that, I started off as a young consultant in Tottenham Hotspur. So my journey has now, this is my 19th year in football. So I've learned quite a lot along the way about what is good culture and what is bad culture. So I wanted to zoom out for a little bit, and I wanted to show you this slide, and I will present this again to you at the end, because I think it's very important to know that it's not just culture that helps us in an elite sporting environment. And I will probably focus on saying the word football from now on. So if you look at the center of this slide, you'll see that culture is actually the car that we drive every day. Whenever I ask people what is culture, they say to me, it's the things we do every day. And if we imagine our culture in our football club is the car,
Well, the car is the thing that drives us to our destination, and our destination is our goals, and usually our goals is winning something. So before we drive our car, we need to know where we're going. And before we need to know where we're going, we need to have somewhere on a map that we want to go, and that's our destination. Now, our destination is something we believe in or we dream about. So that's really the strategy. So before culture, you need strategy. Now, if you're going to have a good strategy, you need to have really, really good leadership. So usually the people above us, they create a vision, an ambition. So at my football club, our ambition is to play with the world's best. And that means the world's best are playing in European competitions, and hopefully we're playing in the Champions League. So our leaderships create a vision. And our car is the culture. Now, people say there's good culture and there's bad culture. So your car can be a good car or it can be a bad car. Your car can get there slowly or it can get there fast. That really depends on the people who are driving it. And that's what we call performance culture. It's very, very important that you have lots of great drivers inside your business. And so these guys are the drivers who know when to go left, who know when to go right, who know when to put the brake on, who know when to accelerate. So having a car is culture, having a good driver is performance culture. Now, if you want hop in your field, then you need to make the car go faster, because your competitors also have a car. They also have a driver. And if you can't make your car go faster, then there's no chance you can guarantee success and winning. So high performance. So I can explain where we're going to go with this presentation. And this presentation will be shared with you. Johan already has a PDF. So everything here you can bring back to your own organization. But if we zoom out, first of all, and we look at culture, the first thing we need to understand is who is inside our business. Do we have terrorists, the guy who always says this will never work? Or do we have architects, the guys who build your culture? You need to be very aware of the people that you're dealing with. When you think about the strategy that your business or your team have, then you have to think, has someone wrote down the big vision? Does everybody know what the vision is? In FC Copenhagen, it's very clear that our vision is to be successful in Europe and to be champions. And you have to wonder what type of leadership is going on above you. So when you zoom out from your football club, you have to ask yourself, do I trust this guy? Do I trust the guy above me? And does that guy trust the guy above him? Because if you work in an organization that has no trust, well, why are you going to drive your car for that guy? It's not going to happen. So you have to be aware of who is above you and what type of leadership style does he have. Because you might have a leader in the board who is very corporate, socially responsible, who has green issues, who has inclusivity, who wants to spend equally on the man's team and the woman's team, on the charity team. Now, if everybody doesn't agree with that, then we're going to have a big problem, because you're going to have some terrorists in your organization wondering why your corporate social responsible leader wants to spend money on a charity team or an under-19s team that's not going to produce you medals. So we'll talk a little bit about leadership above us, and then how you can be better leaders below him. If we move down to the fourth box, we're going to zoom out, and we need to do a head count inside your organization. You need to understand how many people are driving the culture of your football team or your business, because it can't just be down to one man. To have a high performance culture, the leadership has to be distributed amongst every level of the team, of the organization, of the business. And finally, if you want a high performance culture, you need people that are 100% invested in the vision and in the plan, who come to work every day because they feel safe, they feel loyal, they have an allegiance to the badge. So that's the zoom out. So now we're going to zoom in.
we're going to just ask the question of each other. We're going to ask ourselves, what actually is culture? Because it's a very vague concept and it's almost impossible to measure. In all the football clubs I've been in, nobody can actually write down that the culture is good because of A, the culture is bad because of B. So it's a very vague concept, but I think this guy here represents something very cultural about the Swedish national team. So here, it's about a person. We know that this guy is a good cultural architect for the Swedish national team. Well, I'm sure everybody can think of someone who has been bad for the Swedish national team. So was he good for culture or was he bad for culture? Was culture about winning or was culture about having a good group? We also have to ask ourselves, is culture about history and protecting the history of the badge, protecting the history of the club, of the great Swedish football clubs? Is culture all about the great years in the 80s and 90s where Swedish teams were at the top of UEFA competition? Is that culture? So is that the legacy that the great European adventures have left in Swedish football that other teams try to emulate in the present day? And if you look at the All Blacks and you research the rugby team in New Zealand, you'll see that everything is about the legacy. It's about the people before and it's about the people after. The person who wears the jersey, he's only there to protect the culture and the legacy of the great All Black jersey. But is it about behaviors? Is culture about the way everybody acts? Is culture about the way we all do things together? Is it about an intangible thing that nobody can measure? Is it about the Barcelona way of doing things, La Masia? Is it from their academy? You'll notice now that Barcelona are not as successful because there's not a red line coming through from the youth team into the first team. So is it really just about the behaviors that we learn through an academy and going into the first team? Many people would feel to agree that the great Man United team of the Fergie with Scholes and the Neville brothers and David Beckham is very hard to reproduce, and Barcelona is very hard to reproduce. Finally, culture might be about values. We have a great example in Copenhagen at the moment, a team called FC Nordsjælland, who have values at the front of everything they do. And FIFA and UEFA, although that they may have some problems, they are trying to promote good values that we all believe in. So is culture about inclusivity? Is culture about being equal? Is culture about giving everybody a chance? So these are all questions that you have to ask yourself before you have a high performance culture, because it's impossible to have a high performance culture if you don't know what type of car you're driving. So I want to break it down into 3 very easy things that you can do when you go back to your own club. As soon as this presentation is finished, you can break down what type of culture you have by understanding 3 things. If you want to improve the culture inside your organization, you only have to focus on people, places, or the players. Nothing else. People are the people you work with, the people who are employed by the organization to make the car go faster. Places are the physical environment that you work. It could be a dressing room, it could be the bus you drive to games, it could be the pitch, it could be the training shed where you store all the equipment. And the players are the last thing you should try and influence or improve, because the players are living in their own little bubble. And it's up to us as staff to try and show them that by investing in the people and the places around them, that the players can also improve. So let's start with people. So the people in the organization are very important. That's all your co-workers. And if we want to have a high performance organization, then we need to know what motivates our co-workers, and we need to know who's involved with us and who is on the bus. We use this saying in FC Copenhagen about some of our staff who might not feel totally aligned to our projects and to our grand ambition. And we say, is he on the bus? So what you have to do is you have to map out your whole staff, and you have to find out who is on the bus. And on the other side, you need to find out who your terrorists are. Because if you don't understand
the problems of the terrorist, then you'll never be able to get him on the bus. When you know who your terrorist is, you need to map out who your architects are. And your architects are the guys who live and breathe for your football club. These guys have got the DNA inside them, and these are the guys that come to work every day, proud to work for the badge, and who will go above and beyond for the sake of the football club and for the sake of the teammates around him. And then when you find out who you've got on the bus, then you need to map out how you can support these guys and develop them so they can become cultural architects or champions of your strategy or of your vision. So that's a very easy way to know who should get on the bus and who you should probably leave behind. Now, when you know who's on your bus and you're setting off on this journey, then it's very important that you have the most talented person doing the most appropriate task. So you might have an intern who's getting paid no salary, who's an expert in GPS, and you might have a fitness coach who has been there for 20 years who doesn't know how to crunch numbers. And out of respect for hierarchy, you don't want to upset him by giving some influence to the intern who is a numbers genius. Well, very clearly, if you want to have a performance culture, you have to allow the most talented guy to do his task. So it's very, very important that you give your people roles that they love, and very important that they are allowed to do jobs that they think can benefit them and the football club. And finally, you have to feel that it's safe to ask for feedback. You have to be able to ask your staff and your people and all those people around you, who is the terrorist? Who is the champion? Who is the good guy for the culture? Who do we need to support? What can we do to get better as people? Because they say in leadership that leadership is all about people. It's about leading people. It's not about managing things. So if you don't understand your people, then you're not going to be able to develop this high performance culture that I'm talking about. So if we move on to the players, we'll see here that our players have got a lot of habits and rituals. They might not be as invested in culture as you are invested in culture. So without understanding the players, then you're not going to be able to get them on the bus. And without them on the bus, we have a problem. Because if we're trying to achieve our ambitions, if we're trying to have a strategic win and become champions of the league, or if we're trying to develop young players, or whatever the strategy is that the leaders have decided, without the players on board, then we have a problem. So we have to treat the players as equals, and we have to treat them as stakeholders. So that again involves becoming open with them, understanding what they want to do, and understanding how they fit into the performance culture of the football club. Now, it obviously helps if we have cultural architects inside the players group, and we have old players who understand the ways, and they have habits and rituals that they've learned from the academy. But if we live and work in a football club that hires and fires managers, or we have 4 or 5 players coming in every year or every window, then if we don't onboard those players with great people who understand the culture, and if we don't make these new players stakeholders in our new ambition and where we're going, then you can imagine every player could have the potential to be a terrorist. And what we really want is champions, and we want these guys on the bus. So as we map out the stakeholders here, you're going to find there's 4 different types of guys. The first guys are the architects. So the architects are the players that have been through your academy, who understand the way we play, who understand the habits and the rituals of the football club, that have a connection to the fans, have a connection to the sporting directors and maybe the leadership. These guys are the most important part of your performance culture. Now, the second guys you need to work on are what we call early adopters. Early adopters are the guys that are open to change. They're not resistant to change. When you tell them that we're going to do something good for the group and that we're going to improve how we do things in the football club or the business, then these are the guys that will jump on board and they want to know more. Now, the third group that we need to be aware of
are the terrorists. We've spoken a little bit about them, but these are the guys that don't want to change. Maybe they don't want to lose their position in the team. Maybe they don't like the new things that we're doing. Maybe they don't like the new fitness coach or the new physio who's joined. Maybe they have connections to the board that we would consider toxic. So it's important to understand the terrorist. Now, we can't change the terrorist because he doesn't want to change. But you need to understand that this guy is very important in the playing group. And if we want to have a high performance culture, then we need to start building a rapport with the terrorists. We need to start understanding him, and we need to start building a bridge so he feels like he's heard. And then if he's heard, then he feels like he might become part of something. So that's the third group. And finally, we have what we call mavericks. Now, mavericks are the guys in your football club who win you games. They're the guys who take up 80% of your time, and they probably drive you crazy and give you grey hair. Now, we often hear that he's bad for culture. This guy doesn't fit our culture. We should get rid of him. The culture will be better. Well, actually, what that says about us is that we don't really take the time to understand him. He's a maverick because he's doing things that are special. He's a maverick because he wins us games. And he's a maverick because maybe nobody else wanted him and nobody else understood him. So these are the guys that we need to invest even more, because he wants to be understood. He wants to be part of something, and he wants to be part of winning medals, and he has what it takes to win. So without a maverick, you might end up being mid-table, but by understanding your maverick, you're going to have a guy that can help you do what it takes to win. So the physical environment is very important when you talk about culture. We all operate under different budgets, and some of us have got big budgets and some of us have got small budgets. But really, the physical environment is everything that can create job satisfaction or enhance our mood, or can make us feel like the facilities aren't good enough and I don't want to come to work. So what we have to appreciate is that if the physical environment we work on is causing us problems, it will also be causing your people problems, and it will also be causing your players problems. And the thing you don't want is you don't want your players saying that they're going to work from home today and that they want to do a Zoom call, because they need to be outside on the grass and they need to want to come to work every day with a smile on their face. And I totally understand that we all have different budgets, but there's certain things that we can do to make sure that the physical environment is a positive place for people to come to work. And one of those things can be by respecting the physical environment. Another thing can be by keeping it clean. One of the most important things is about how do the people, your co-workers, treat the environment that they work in. Do they tidy up the rehab shed when they're finished? Is the GPS always put away in the right place so the next person can find it? Are the balls put away in the shed, and is there always 10 in a bag? If your people invest in the physical environment they work in, then you can see that they're 100% engaged in the roles and the daily tasks that they have. What I like to say to my staff is that every time I come home from a game on a Friday morning, I want to make sure that the whole building is spotless. Because if we lose or win a European game and the manager walks in at 8 o'clock on a Friday morning, I want him to see that all of his people care about the physical environment. So when he walks in, he can concentrate on his players and his people, and he doesn't have to worry about hygiene and about whether the bin has been cleaned or about whether the laundry has been washed properly. So every Monday, every Friday, we make sure that everybody comes in 30 minutes early, the guys who haven't traveled to games, and that the whole building is spotless and the sheds are spotless. And that's something that we try to do just to show a little bit of respect for the building itself, but also to show that we're 100% engaged. And you may have heard about a fantastic concept called sweeping the shed. Now, sweeping the shed is about cleaning up the dressing room when you leave an away venue, so the little volunteer man or woman who comes in doesn't have to clean a very dirty dressing room after the away team has left. And really it just shows the values of a team
that they've traveled, maybe in Swedish case, for 500-600 kilometers to a town far away south, far away north. When they've got there, win or lose, they've decided to clean up the changing room, and it's called sweeping the shed, and it comes from rugby. And again, what happens in the All Blacks culture and in the Japanese culture is that the players will actually clean the whole dressing room spotless. So when they leave, that somebody who is a volunteer doesn't have to do that, and it shows their respect for the physical environment. So I wanted to just talk a little bit about how the physical environment can improve mood. And we all have different budgets, like I said before, but I think it's very important to understand that by simply changing the light in a room, or by adding some nature, by changing the smells, by having some plants inside the changing rooms, or sorry, inside the physio rooms, by making sure that the gym is clean and organized, and by making sure that everything has a place, that will drastically change the way that people will work and operate inside those environments. So if you can create order, then chaos has a really, really difficult time trying to find a place to create problems in your normal daily life. So that is a very important tip that we've learned in our own business here. So if we go back to the zoom out, you'll remember that we talked a little bit about culture, and then the 3 Ps, which were people, places, and players. And if we're going to talk about culture, we need to know about strategy, and strategy is the destination we're going to drive. So if we jump in our car, we have to drive somewhere. So in FC Copenhagen's current year, our destination is to become European group stage in the Europa this year. So that's our strategy. So everything about our strategy is about doing what we can to win the game on Thursday when we play a team from Croatia. So I'm sharing the strategy document from the physical performance team that I lead. And our ambition, which is the highest box here, is to be the champions in Denmark. Now, to do that, we believe that we have to be the fittest that we have ever been. So we've recently hired a fitness coach from Malmo, and we've changed the way our physical methodology works. And our goal is to try and become as fit as possible. So that will drive our strategy, and hopefully that will allow us to become champions in Denmark, with our ambition to get into the Champions League group stage. Now, to be as fit as I've ever been, our strategy, you can see there's 4 different things, our objectives. And our objectives are just little turns in the road that we have to take. And our methods, we're using science, and our strategy is about a different type of mindset, and we have some behaviors at the bottom. Now, strategy is good on paper, but it can be shit on grass. If you don't have good people to drive your car, if you don't have a good car, having a piece of paper with strategy on it is useless. So you can tonight sit down and you can write your ambition and your strategy, and you can figure out what the objectives are going to be and the different behaviors. But if you don't have good people to drive your strategy, and you don't do it every day, then there's no point in getting in the car, because you'll never make it to your destination. And this is a very important slide about understanding the pressures of leadership above you and the pressures of your own leadership. Because if we don't pick the right destination on the map, then if we don't know where we're going and we get in our car, then we're never going to get to the right place. So we have to trust the guys above us, who are our leaders, to create the right strategy. So as you'll see from this slide, we trickle down from leadership, so everybody can think about who is their direct line manager, and the line manager above him, and the line manager above him. So leadership goes up, and then we support going down. So the leaders sit there and they create a strategy for the whole football club, and then they hope it will trickle down. It will drip, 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 drip through all the many layers of the organization. But it really is the leader's responsibility for creating an environment where they can lead people, places, and players.
And if they don't create that environment, then it's going to be really impossible to get everybody on the bus and to drive to the destination. So the leader's responsibility to lead actually starts with leading themselves. It's a leader's job to lead, and it's a follower's job to follow. So I'm a follower, I follow my leader, and he sets a strategy for me, and that's to get us into the Champions League. So I go about my job leading my staff, and they follow me because I've made them aware of our strategy, which is to become champions of Denmark and to get into European group stage. So we trickle this down, all the way down to our people and all the way down to our players, where we make them accountable and stakeholders. And we use our values, which is to be trustworthy, to allow conflict, to make sure our behaviors are consistent, to be diverse and to innovate, and to allow people to have opinions that don't always agree, and to use best practice, and to collaborate, to have samarbejde together. So they're the values we use. And we hope that these values, by supporting the people and the players and our places, will deliver results. So that's what leadership looks like, coming from the top down. And again, if you want, you can map out your own leadership model using this model. And you always have to be aware of what the guy above you is having, what his troubles are. And then if he hasn't wrote down the strategy for where your football club is going, then it's going to be extremely difficult for you to map out your strategy for where you want your department to go. So this is what we've done at FC Copenhagen. We've wrote down on paper that in 2020, our ambition is to play with the world's best. So everybody has become a stakeholder. We have this on walls. We have this shared with all of our people. We've had some education seminars inside the business where all staff are aligned, and all departments from commercial to scouting, physical performance, players, they've all had their own version of what it means for them to play with the world's best. So even though it's only 5 words, play with the world's best, everything we do every day is about executing this strategy. So our players have a chance, we say, to individually shine while the collective does its work. And FC Copenhagen is a special place because every year we fight just for this one moment on Thursday to get into the group stage. And everything we do is based upon trying to be successful. And the passion that goes through the whole business is very clear, because our strategy is very clear and our leaders have made it very clear that FC Copenhagen should be in a European group stage. So you can probably sense that that is embedded within all the people. So when we get in our car, we know our destination and we're very aware of the route we're going to take. So our people, they create high performance, and they create high performance because there's many different drivers. There's a driver in scouting, there's a driver in physical performance, there's a driver on the playing group, there's a driver on the board, the manager is the biggest driver. He's also somebody who's been around for most of this journey. So I hope you can see how your club would be able to create a very simple ambition document that you could trickle down through your whole organization. So to do that, I'm going to finish with 3 slides that I've left a little bit blank for you, and we can work through now. So when you're finished this presentation, you can maybe use them over the next few days in your own club. To do that, you have to be aware that most people in an organization are resistant to change. People don't want to change because it's easier to do things the old way. So in FC Copenhagen, many times I've heard, this is shit, or we need to do it this way, or I can't believe that guy does it this way, or why don't we change this, why don't we change that? So even in a football club like ours, where we talk constantly about ambition and strategy, leadership, culture, we still get bogged down in the old way of doing things. So I need you to be aware that when you hear the old way, this is because people are scared of change. And it's because they haven't been showed
the new way of doing things, because we haven't mapped out the journey in our car to where we're going. So again, we need to have many skilled drivers inside our car that can make the car go faster, and that way we're going to have a high performance culture. So to do that, you have to engage everybody who is a stakeholder inside your business. You need to ask them what are their goals. And to do that, you need to get everybody to write down where they see they want to go. Then you have to agree on the common language. Common language is just a way of trying to understand each other and to see if we're aligned. When you've done that, you need to agree where you're going to go and when you're going to measure it. So for instance, we are going to try and qualify for the European group stage on Thursday. If we do that, then we can say we reached our objective. And our big picture goal is to be the champions of Denmark and to qualify for Europe. So that's part one of our ambition tick. Then you need to understand when you're having a change, who's going to be in charge of the change? Who's going to be in charge of driving culture? Now, if we go back to who's in charge of culture, we need a cultural architect. And then we need to have someone who's an early adopter. So if we have an early adopter, that's someone who wants to change. And maybe that early adopter is someone who will put his arm around the maverick, or maybe take the terrorist for a coffee and tell him that change is good. And change is good because we're all sitting inside this new car and we're going to this great place, the new destination that we all agreed on. So as you can see, it can be quite easy to change. You just need to map out all the different milestones and agree how you'll measure them. And I have to let you know that change is extremely difficult. Change often stops, people become worn out, and the pace can be too high. So what you should do is you should create very small milestones. And if you create a small milestone and it's successful, then you should really celebrate every small milestone that is successful. So for instance, it might be, I would like to have players' names in the dressing room and the new colors of the new shirt on the walls. And you secure some new budget from marketing and you change the dressing room, and then all of a sudden you have a positive mood inside your home dressing room. And then you should really celebrate that, because that's an amazing way of influencing the physical environment, improving the workspace engagement for the people in your business, and the players will really appreciate it if you can give the dressing room a lick of paint. So I've left the right column blank so you can sit down yourself and figure out what is the big picture goals inside your people, inside your players, and inside your places, that we can make some immediate gains that we can measure and that we can celebrate. So once you've adapted, then you have to change the behaviors. And if you remember what I said earlier on, players have habits and rituals. It's very, very important that your cultural architect, your maverick, and your early adopters, that they start to develop new habits and new rituals that support the culture and the cultural change inside your organization. If you forget about bringing the players on board, then most of these initiatives will fail. So I would say, if we're going to redesign the dressing room, get a small group of players together, get them to pick one or two designs, and then bring them on the journey of how you're going to redesign the dressing room. That's a very important way of creating a new change management project that improves the engagement between your people, your players, and the physical environment. Super. So 2 slides left, and this is a slide that will help you as a cultural leader yourself. We use the 5P mindset to help us understand our position inside the car as cultural architects ourselves and leaders who are leading people. Because managers manage things and leaders lead people. That's very important. Then it will be really, really difficult for our people to follow us, and it'll be very difficult for us to engage and develop trust with them. So if you
use this model, you might be able to check in with yourself and see, are you the type of cultural leader or architect yourself that people can easily follow? So presence is about being aware of who you are and maybe how you communicate with the people around you, and also maybe how you communicate with the players. But importantly, if you're not getting support from the leaders above you, you might have to consider, how do the people above you see you? Do they see you as a cultural architect? Do they see you as a maverick? Or maybe they see you as the terrorist? So having presence is about understanding where we all fit in the hierarchy and how the people above us and the people below us see us. Because no change or no cultural change or no high performance culture can develop without really present people. The second box is about purpose. We all have to understand why we go to work, why we dedicate so many hours to working inside football clubs, traveling the length of the country, never seeing our families, and working over summer holidays and missing out on all these great things. So you need to surround yourself by positive people who understand the purpose of your reason for working at a football club. You need to understand the reason why you give up all this time to work in this industry, and why it's so important to work for the club who has you as one of the cultural leaders. If you're not aligned with your own purpose, then you don't really know why you're doing it, and you're probably going to burn out. And if you ask somebody, they might say that you are the terrorist, or actually that you're the guy that is resistant to change. So you need to do a deep reflection and try and understand why you're here. And if you find that actually you're the guy that's resistant to change, then you might need to try and find another job, because football is changing. Everything is changing so much quicker, and you shouldn't be the guy that's holding back your football club. Now, if you have a passion for what you do, then you'll understand your purpose and you'll have loads of presence. So you have to bring energy. If you're going to be a cultural architect, if you're going to drive people, if you're going to help them do what it takes to win, then you have to bring the passion. Because win or lose, there's always a game coming up. Great thing about football is that yesterday's result is now just in Wikipedia, and there's nothing more that you can do about that. So you have to bring the energy, and you have to bring the passion. But we must remember that you also burn out when you bring too much passion. So you have to surround yourself with positive people, and you have to take a positive approach to things. The second last P is about planning. If you're not a great planner and everything is chaotic around you, then you probably are the guy that is the bottleneck. So what you need to do is you need to sit down and you need to map out what you're going to do, what your plan is, how you're going to make the car go faster, how you're going to get great drivers inside your car, how you're going to know what the destination is for your car and your team. And if you're not the guy who's good at planning, then you need to give that role to someone who is. So you have to find the most talented planner in your team, and he will help map out your journey for you and your team. If you don't do that, you will not go anywhere. You'll be the guy that drives the car down the country lane and can't get out because there's a load of cattle behind you. So, and finally, performance culture. This whole seminar has been about getting your car to the finish line, but getting there faster than the guys who are driving against you in the race that is the league you are in. If you build a team of leaders, then you know you're going to have leadership distributed amongst all levels of your organization. If you burn out, or if you have to go on paternity leave, or if you leave to go somewhere else, then you need to know that you've created a team that understands the vision, that is part of the culture, who have been developed into cultural architects, who you can trust to drive the car when you're not there, and who will do what it takes to win and get your car over the finish line. So if you can develop a 5P mindset, we know for sure that you're going to have a performance culture that will be different to the other guys you're racing against. So please take the time to sketch out on the blank side that I've left here. And as I said, Johan will have a PDF with all of these slides, and you can get that after this presentation. So I'm coming to the end of my presentation. I think we have one slide left. So this is a challenge for you
And I'd like you to start in the middle, and I'd like you to think about the culture inside your organization. And like I said, it's very vague culture, but what I want you to think about is what are the things that link your people and your places and your players together? Is it a person? Is it a behavior? Is it a value? Is it history? Is it legacy? You need to be very clear about what type of car it is that you own. Then it's really important to understand the box on the left, the strategy. Has somebody put it down on paper? Because if it's not down on paper, then it's a vague vision, it's a vague destination, and I don't think anybody gets in their car and just drives to the north of Sweden without knowing where they're going. So I hope you can understand the analogy of the car has to have a destination. And if it doesn't have a destination, it will just get stuck in a roundabout, going around, waiting for the next exit. And then you have to map out who your leaders are. So that shouldn't be too hard. It's usually the man above you, and then it's the man above him. And then you have to be aware, what is this guy? What does he want for this football club? And are you aligned with his strategy? Can you get up every morning and dedicate yourself with purpose, passion? Do you have presence? Because do you believe in his vision? And if you don't believe in his vision, then I can tell you that you will not have a successful time inside this football club or this business, and you will be leaving and you won't want to dedicate any more time because you don't believe in the man above you and his vision. And then the last two boxes, look around you. Who are the great people inside your business? Is the most talented guy doing the task that is going to make you win a trophy or be successful on your journey together? You need to write down who the talented guys are, and you need to see if you can support them and help them become better at what they do. And you also have to write down who the terrorist is, and you need to be aware that this guy has to leave the business, or he has to become involved in some change management by influencing him and by supporting him and helping him understand that change isn't scary. And finally, if you have a good car and you know where you're going and you have a great driver, then what can you do to this car to make it go even faster? How can you optimize it? And how can you, as a leader, as a cultural architect, improve what it takes to win and make sure that your team is just doing those 1% a little bit better than the others? And what we say in FC Copenhagen is we're not interested in 1%. We make sure we do the 99% better than everybody else. So that's the last slide for me. So Johan, I will welcome you back. Thank you, David, and thank you for the presentation. We got some questions for you from the presentation, and starting off with the picture about the three parts of the circle, and getting into the players part of the circle. We got a question about who decides if the player or other people are in your organization is to be looked at as a terrorist or a maverick or a architect? It's a good question, because we all have to map out stakeholders of who we interact with on a daily basis. So if I'm the head of department and I need to understand the people I'm working with, I also need to understand the players that they're working with. So it's my job as the highest line in the organization to understand what makes my players tick. And by understanding that, I can now help my staff engage with them, build rapport, influence them, and hopefully over a longer time, help them improve their relationship with them. And we break their relationships down into three roles. We have a professional relationship where a fitness coach or a physio or a therapist, they should treat each other professionally and they should communicate only on a professional level. Then sometimes we find in sport that we develop personal relationships with our players.
And this can be very difficult for staff to understand, because once you start communicating on a daily basis in a personal, man-to-man, friend-to-friend, you've now changed the boundaries of that relationship. And by changing the boundaries of that relationship, it may be impossible to have a professional conversation with a player where his standards have dropped, or his performance have dropped, or his habits or rituals have changed. So then you can no longer step into the grouping of that this guy is a terrorist, because actually you're no longer talking to him in a professional manner. He's now your friend. And the worst type of relationship to have is a private relationship, where you see each other's girlfriends, wives, where you go on holidays together as a therapist or as a fitness coach or as a physio, because now you're basically trying to critique your best friend and you're telling him all the secrets of the group. So when you are dealing with mavericks, terrorists, early adopters, you need to be very clear that you have to keep professional boundaries when you're mapping out these type of stakeholder relationships. Okay, and also following on that, as for players, do you evaluate personal psychological traits in players you recruit with regards in how they would fit into your setting, and if so, how? Yeah, it's a very good question. In Fulham, we had a detailed psychometric test in the player's language, and we used that to understand the type of player we were hiring, where he would fit in the group, how his relationships would be within the group. It was really interesting about what type of information he would need. Was he detail orientated, or was he someone who would find detail difficult to understand? So in Fulham, we mapped out every player, and then we could see how the staff could engage with them and how the playing group would engage with them. Since I've come to FC Copenhagen and the resources are different, we have investigated what we call the different characteristics and traits of the players to see where we can map them out, and we can understand their openness to change and their extroversion or introversion. We're about to engage in a big project now, so we can map out all the different players, and then we'll only use that to enhance our communication. So we can understand the player better, and we can give them better support, and we will never use it as a way of pigeonholing them and classifying them. No. And would you say, just adding on to that, a question from Eric, would you say that these 4 different roles are the same both on and off the pitch, or do you map them differently in that sense? Yeah, and just looking at that question, which different roles are we talking about? You know, with the early adopters, architect, and so forth, Yes. that someone can be very early adopter in one sense, but maybe in another sense, maybe considered as something else. An early adopter can often be a maverick as well, because if you think about hipster coffee bars, everybody likes to go to the new hipster place in the new startup part of town and get that coffee. Some guys will never go there because they hate change, but other guys will want to go there first. So a hipster is really a maverick because he wants to find the best coffee. And a maverick is really an early adopter. And what we're doing is we don't listen to the maverick. What we don't understand is that he's actually changing more than us. He's already started the change process, and he probably feels disconnected from a group of people who are too traditional and who are stuck in their old ways. And what I try to explain to our staff is that if you don't understand the maverick, it's because you haven't invested time in trying to understand him, and it's because you probably don't know what's going on inside his change mindset. So you will often find then that guy could become a terrorist if you lock him inside an organization and you need to transfer him out. So it's a very fluid line. And then we can probably all think of one player that finds home eventually, and he becomes a cultural architect for the future. So, you know, you can see how fluid it is. If you think about Nicolas Anelka, he was almost thrown out of Paris. He left Arsenal. He went to Madrid. He had to leave Madrid. Liverpool didn't want him. He came to Bolton, and we all loved him at Bolton. And then Chelsea said, "This is a great guy. We're going to take Nicolas Anelka."
So he was everything on that line. And without understanding his journey, then we would always like to classify him as a terrorist. Yeah, it's. I think we can all think about these different roles, maybe not as a permanent state or just something that's within this organization. The people can tend to take these different roles. Question from David: how often is change necessary? How do you know that you're on the right track? And if you not reach your goal, how do you tackle that? That's two questions collected in one. So, question from Vegard and Drago. Yeah, it's really good. It's really good. So the most important part of this is when you have a goal, you have to have small breadcrumbs to get to it. It shouldn't be one big victory, because all of the other teams you're up against, they have the exact same goal. So you need to create little challenges, little goals that show that you're on the way. So maybe it's a 3-game week and you want to win a 3-game week with the same starting 11 to show that you have resilience and grit and durability inside your team. That's a huge successful goal. If you can hit that, then you know you have a chance to get a run of 8, 9, 10 games on in a row, and you have a championship winning potential. So if you can give yourself something small that you can celebrate, we call that a milestone. And when you have a milestone, then you know that you're on the way to having a successful moment. Now, if you have an unsuccessful moment, then you can measure that really, really quickly. So you have to set out, what if this goes right? What if this goes well? What do? We continue going straight. What if this goes wrong? We turn the car around and we go the opposite way. So you need to be aware that you're always going to have a positive or a negative or a neutral result. And that's another milestone. So that's very important. So you also celebrate that. We say, we fail, but we fail fast. We celebrate our successes, but we are aware of our failures. And how often is change necessary? I think every 2 years, people get stale. And on the 3rd year, you usually see that your organization needs something to change. And that can be people, players, places. And we find in a lot of football clubs, you have staff that work for 20 years. And that's the problem with the strategic leadership above us. They shouldn't allow staff to stay in their positions for 20 years without continued professional development, change management, supporting them with younger staff or interns. So that's a strategic leadership problem from the guys above us. Yeah. And leading on to that, you talked about the 5P mindset, which sort of keeps the process going. And a question from Pontus to finalize the Q&A is, how often do you use the form of 5P mindset, and in what situations? Okay, so the 5P mindset is always at the front of our head. It's the only thing we think about when we're communicating with people, and we plan a lot of our communication daily. So when we see somebody on their phone and they're like this, we say to them directly, are you present? Why are you on your phone? Why aren't you communicating with someone today? Then if someone comes to us in the gym and they ask us, what am I doing today? We say, what is your plan? Why haven't you got a plan? Have you not talked about it? If someone is having a bad day on the pitch, we ask them, what's your passion? Why are you here? Can you tell us? So are you supporting your teammates? So we try and use it all the time. And we call that common language. We've agreed that those 5 words are the buzzwords that we use in common language. And just finalizing up with two questions about the other parts, places, and people that you, I know from visiting you, we had experienced the Guide Michelin example that you came in and sort of, or not you, maybe, but the organization, you took that as an example about the nutrition, your former staff of the nutrition, and then you found a way to improve the nutrition with hitting some Guide Michelin chefs coming from outside. So that's a Guide Michelin example for something that wasn't optimal at the moment, and then which you sort of changed within your environment. Would you say
that's an example of things that you can sort of invest in people or places. Yeah, we find that if you raise the standards so high that the players have to come up to match your standards. If you accept this level of standards, then the players will drop their level to meet your level. So everything we do at FC Copenhagen is about raising the standards higher than the player can actually reach. And then what we find is we have these great successful European campaigns because we have raised the level so high. One of the things we did recently was we hired 2 Michelin-trained chefs to come in and create a whole new performance kitchen. And we used the budget from an old kitchen from around the corner that we were buying sandwiches from, and we gave them a budget and we said, what can you do with this money? And the 2 chefs came back with us and said, we can build a whole kitchen and we can feed 55 people every day for 3 meals a day, and it's the same investment. So we decided that we would change the standards of nutrition, and so now the players engage with nutrition differently. And in the past, they were happy to eat, Danish smørrebrød and smørrebrød. Yeah. I just that was one very tangible example when I visited you. So it's a lot to discuss. Dave, again, thanks for joining us and reaching out. And I hope you take the opportunity to reach out to Dave if there's something that you want to know more. His details will be in the PDF. So we'll take a short break and then we'll be back with Dan in just 3 minutes. Vi tar en kort paus så att ni får gå på toaletten, ta en kopp kaffe, så ska vi göra oss klart för att lyssna på Dan Fransson. Tjena Johan. Så, stoppa och dela min skärm och så låter vi det göra det redo. Så låter vi... Ska jag dela nu Johan eller? Du kan dela så startar vi alldeles strax. Låter de för 3-4 minuter bara. Så du kan börja dela din skärm. Vi ser då. Så. Syns det? Det syns jättebra. Hörs jag också eller? Du hörs bra. Och jag vill uppmuntra återigen att ställa gärna frågor i Q&A direkt när ni kommer på dem till Dan, och som jag såg en del gjorde här även i chatten nu till Dave som hänger kvar och lyssnar. Om ni vill fortsätta ställa frågor till honom så försöker han svara också i chatten till exempel. Och skulle det vara så att vi är frågor som vi inte hinner med, antingen med Dave eller Dan, så försöker vi följa upp dem här efter vår tid för webbinariet på ett eller annat sätt. Så stor glädje att välkomna Dan Fransson, både
utifrån perspektivet fystränare och fysansvarig från Älvsborg, men också kollega på Svenska Fotbollsförbundet som forskningssamordnare. Och tidigare även lärare på Göteborgs universitet eftersom jag var student där ett tag. Så att, yes. Stort tack och välkommen. Tackar. Ja, jag får börja med att tacka för inbjudan till denna nätverksträff och tacka även David för en jättefin föreläsning. Jag håller med honom fullständigt om ur ett praktiskt perspektiv om man vill ha effekt på spelarna och skapa den här kulturen så krävs det mycket mer än bara en bra plan för den fysiska träningen till exempel. Och det kommer komma in lite på det i denna föreläsningen. Jag får presentera mig själv. Det är någon som jag inte har stött på där ute. Jag har doktorerat i fotbollsfys kan man säga, i sport science. Våren 2019 blev jag klar med min avhandling. Lite exempel från den kommer vi stöta på här, den här föreläsningen. Jag är också ansvarig för fysträningen i Älvsborg. Där jag och Viktor Stoltz som är fystränare på heltid som är där. Ska vi se. Det var Johan som råkade unmuta mig där. Men där vi jobbar med IF Älvsborgs herrlag men även på U19 och U17-sidan. Och sen som Johan sa så jobbar jag som forskningssamordnare inom elitprojektet på Svenska Fotbollsförbundet från våren nu 2020. Som jag tycker alla tre jobben är jätteroliga att gå in i varandra och jag gillar den här att hålla på både med teori och praktik samtidigt och kombinera dem på bästa sätt. Jag kommer prata lite gå in ganska mycket på hur vi tänker och hur vi jobbar övergripande i Älvsborg med lite teoretisk bakgrund som de flesta säkert känner igen bilderna på. Sen kommer jag avsluta lite på där vi är nu. Nästa steg både i Älvsborg men också i fotbollsvetenskapen. Hur man kan analysera och monitorera på ett bättre sätt eventuellt. Eller på ett annat sätt ska jag säga. Som jag kommer berätta lite om. För att börja bara lite bakgrund till hur vi tänker, eller jag tänker och vi i Älvsborg tänker med den fysiska träningen så har den egentligen bara två syften. Det är att vi vet här, ser ni lite exempel på studier som visar på att sportslig framgång i fotbollslag har med spelartillgänglighet att göra. Alltså ju fler hela spelare som kan vara med och träna varje dag och du kan ta ut bästa laget varje match, desto bättre sannolikhet till framgång. Och det är ganska självklara saker men där är det viktigaste, alltså grundstenen i den fysiska träningen, att göra spelarna tåliga så att de ska tåla att träna och spela x antal matcher i veckan. Det är själva grunden. Sen den andra delen, eller det andra syftet som egentligen går ihop med det första väldigt mycket, det är ju att de ska kunna prestera i sin individuella roll så bra det bara går varje match. Ibland är det 2 upp till 3 matcher i veckan. Och då ska kropparna tåla det och de ska kunna prestera varje match på en hög nivå. Och kunna följa de taktiska inriktningar som vi vill att de ska följa då. Som individer men även som lag. Så vad som är viktigt är då för att hålla dem på plan, för att hålla dem skadefria, så är det ju hur vi planerar träningen.
på grupp och på individnivå. Hur mycket av varje variabel, eller hur mycket av varje spel eller vad man kan säga bör vi få in för att få en effekt varje vecka eller varje dag. Hur många matcher spelar vi? Måste vi planera för att göra dem, att de ska kunna tåla 2 till 3 matcher i veckan, så måste vi träna dem till det. Och sen hur våra återhämtningsstrategier mellan träningar, mellan matcher ser ut. Det är jätteviktigt för att hålla dem på planen. Och vi ser här, de här har ni säkert sett, men vi ser i den vänstra bilden här, så förändrar man träningsbelastning, ökar man träningsbelastningen på individnivå för snabbt. Ni ser där, om man förändrar den till 50-100%, desto högre sannolikhet för skada. Det gäller att trappa upp det till den nivån man vill att de ska komma för att de ska tåla en viss belastning på en vecka. Det gäller att vara smart när vi planerar och när vi tar beslut varje dag för varje spelare. Den här vänstra är en studie som mäter upplevd ansträngning för varje spelare. Man kan då räkna på skaderisker. Den högra är ungefär samma, fast då är det extern belastning. Så den är gjord med axiometri. Så kallad playload-variabeln. Så ökar belastningen för snabbt, så ökar skaderisk. Det känner ni flesta till. Men det tar vi i beaktning varje dag när vi tar beslut för spelarna. Lite annat då som går ihop med det här att tåla träning, att tåla matcher, att tåla en viss belastning, så behöver vi få upp dem till en viss nivå. Alltså deras fysiska kapacitet i en viss nivå. Vi ser här till vänster en studie som visar enkelt att ju högre aerob kapacitet du har, desto bättre tål du en viss belastning. Så är belastningen hög och du har en hög aerob kapacitet, så tål du den bättre än de som är sämre tränade aerobt. Så en hög aerob kapacitet, och helst då sådan intermittent, är ju fördelaktigt. Samma sak har vi sett på mer anaeroba kvaliteter, såsom styrka, snabbhet, repeated sprint, alltså nu upprepade sprinter, som har mer förmåga att återhämta sig snabbt mellan anaeroba aktioner. Desto lägre skaderisk har du i förhållande till de som har sämre styrka, snabbhet och anaerob uthållighet. Så vi behöver bygga upp de här kvaliteterna, och gärna då så fotbollsspecifikt som möjligt, för att de ska kunna tåla träning, matcher och hög belastning vecka in och vecka ut, och kunna prestera i det också då. Sen har vi det här med vad David var inne lite på, men det visar sig att även om du mäter allt det här fina med GPSer och upplevd ansträngning och kan mäta hur mycket som helst, men fungerar inte kommunikationen i ett lag, och särskilt mellan medicinska gruppen eller medicinsk personal till coacherna som i sin tur brukar ta besluten, så ökar skaderisken också. Så ju bättre kvalitet i kommunikationen, desto lägre risk för skador. Och det håller vi på nu i Fälsborg, och jag och vår scout och matchanalytiker Jasper Wallmark, och tar fram en kommunikationsplan för hur ofta vi ska mötas, hur länge ska mötena ta, vad är det vi ska ta upp, hur funkar alla alltså hur kan vi effektivisera kommunikationen. Om man tittar här på hur det ser ut i vår klubb från 2021, så har vi ganska många roller. Vi har givetvis en styrelse, klubbchef, en manager som är ansvarig för alla de här olika grupperna, med personer som är ansvariga för coaching eller för scouting, matchanalys, fotbollsfys, fotbollsmedicin. En koordinator som är
som är ansvarig för material och samordning. Och många av de här rollerna, nu är inte vi något Premier League-lag som har fantastiska ekonomiska resurser, så många av de här rollerna är på deltid, men inte alltid på plats. Så där har vi också ännu viktigare kanske att göra en noggrann kommunikationsplan. Så även om jag då som har den här rollen inte är på plats, så behöver jag kommunicera med fystränaren Viktor Stoltz, läkaren, managern och allt det här, och det måste flyta. För annars är risken att kommunikationen inte flyter och det tas fel beslut någonstans, och då riskerar vi att en spelare blir skadad. Jag kan bara berätta också om den här bilden som vi ser här. Så har vi beslutat nu om att ta in studenter, praktikanter från olika lärosäten, olika utbildningar som dels kan hjälpa oss med att analysera data eller hjälpa oss på något sätt. Samtidigt som de lär sig hur vi jobbar i Älvsborg, vad som är viktigt för oss och vad vår metodologi och våra mål och vår vision är. Så kan de, om de befinner sig i klubben en tid, så kan vi ha en bra rekryteringsbas till blivande tjänster här som vi behöver. För att det försvinner folk, det gör det alltid, men kan vi hålla en kontinuitet med folk som känner till vårt sätt vår identitet att vara, vad vi vill, vad klubben vill, hur vi vill träna, hur vi vill spela, så tror vi att en långsiktig framgång är att det är större sannolikhet till långsiktig framgång. Så det är lite så här bakgrund hur vi tänker med skador, och den är väldigt generell. Kommer komma in lite mer på träningen sen. Om man tittar lite mer på prestationen, om man tittar på vad som har hänt, den här bilden har väl ingen som är intresserad av fotbollsfys missat. Den börjar bli gammal nu till och med, studien, men vi vet att intensiteten har ökat. Det är mer högintensiv löpning, mer sprintdistans, fler sprints och så vidare. Spelet går snabbare. Och skulle man göra en studie på det här nu, så skulle det inte förvåna mig om det har blivit ännu mer explosivt och ännu mer intensivt fotbollen på absoluta toppnivån. Så det är jätteviktigt att förbereda dem för explosivitet och intensitet i framtidens fotboll, om man säger så. Och det här tar vi med oss det jag kommer berätta nu, är ju att vi vill givetvis att A-laget ska vara där, men vi behöver också tänka på 17-19 spelarna, att vi förbereder dem för intensitet och explosivitet. De kan ha chans att när de kommer upp till A-laget så småningom, så kan de kunna konkurrera med en gång och vara så pass bra förberedda för att kunna göra det. En liten övergripande bild bara hur vi pratar och tänker på fysavdelningen, om man kan säga, i Älvsborg. Grunden någonstans till att bygga intensitet och explosivitet är ju att funktionen är att vi kan röra oss rätt. Och vi utgår från det vi försöker träna på, är ju rörelseskicklighet i de fotbollsspecifika rörelserna. Så att vi kan röra oss rätt. Rör vi oss mer effektivt, så kan vi öka explosivitet och intensitet på ett bättre sätt. Det står plus individuella program där också. Givetvis så är det något generellt som är fel, någon svaghet, någon rörelseinskränkning någonstans som förhindrar funktionen i de fotbollsspecifika rörelserna, så behöver vi ta hand om det med. Men de rörelser som vi utgår ifrån är ju sidledsrörelser. Vi har tyvärr inga filmer på de här, men det är shuffle, crossover step och change of direction, alltså riktningsförändring, som vi vet är väldigt viktiga i fotboll. Både liksom, exempel är när du går upp i en press och du ska röra dig snabbt i sidled för att hänga med motståndaren till exempel,
så använder du både shuffle och crossover step ofta. Och kan också, när du utmanar och du ska explodera, så använder du de här sidledsrörelserna. Vi har också mer linjära rörelser som acceleration och inbromsning. Som vi vet sker jättemycket under fotbollsmatcher. Där behöver vi också kunna röra oss rätt. Vi kopplar på rätt muskelgrupper. Så att vi verkligen skjuter ifrån i en acceleration med rumpan ordentligt. Att vi har en bra rörelse där. Att vi bromsar in. Att vi kan röra oss, men också att vi är starka i de rörelserna. Och sen har vi lite också linjära rörelser som är sprint och high speed running eller höghastighetslöpning. Där vi ligger på ett annat sätt och där vi rör oss på ett annat sätt. Vi ligger mer på kanske framsida fot, belastar baksida lår mer till exempel. De här rörelserna utgår vi ifrån. Och hur vi utvärderar dem, så sjukgymnasterna eller fysioterapeuterna kollar på funktion, en allmän funktion, men också vi då, Viktor som är fystränare och jag, att titta på de här olika rörelserna rent visuellt. Hur rör de sig? Kan vi förbättra det på något sätt? Så det blir en mer visuell screening. Så nästa steg är explosivitet. Vi vill ju bygga explosiva spelare. Och explosivitet så utgår vi också från de här fotbollsspecifika rörelserna. Att vi kan vara explosiva i dem. Så vi vill ju överbelasta dem. För att de ska bli starkare, snabbare i de här rörelserna. Och då kan man ju välja att gå in i gymmet och man kan köra klassiska knäböj och så här och säkert få en effekt. Men så som jag tänker mer och mer är att försöka prioritera de här rörelserna. Kan vi överbelasta, om vi vill köra tung eller maxstyrka till exempel, kan vi överbelasta rörelsen, acceleration då till exempel. Kan vi jobba med slädar och trycka slädar framför oss i en hel rörelse som är mer likt den vi gör på fotbollsplanen, så tänker jag i alla fall att det kan vara mer skadeförebyggande och prestationshöjande. Vi vet från studier att trycka en släde med 80% av sin kroppsvikt ger en ökad accelerationsförmåga till exempel. Ger en ökad förmåga till hoppförmåga som är kopplad till acceleration. Kan vi jobba med de här superbanden med yttre motstånd i sidledsrörelser, i sprint, eller vi kanske har en släde efter oss när vi jobbar med sprint och höghastighetslöpning, så vänjer vi kroppen, alltså överbelastar vi de här fotbollsspecifika rörelserna. Sen säger inte jag att vi inte kan komplettera givetvis på gymmet med mer isolerade saker om man behöver, mer på individuell nivå. Sen givetvis så kompletterande styrka då med bålen, och hela kroppen måste ju vara med i rörelsen så att vi har en överkroppsstyrka som är med. Men där kan man också tänka lite mer fotbollsspecifikt. Vi vet att vi står upp, i alla fall oftast när vi rör oss i de här fotbollsrörelserna. Vi behöver kunna kontrollera bålen när vi står upp. I en sprint så är vi uppe på framsida fot. Hur kontrollerar vi bålen då? Kan vi jobba mer i en basposition? Kontrollera bålen där i sidledsrörelse, så kan man försöka att vara i uppstående position när vi jobbar med bålen. Och sen givetvis kan man komplettera med annat, men att man prioriterar och tänker fotboll så mycket det går. Utvärdera, och nu är det bara som vi gör och hur vi tänker just nu, hur vi diskuterar nu, framförallt jag och Viktor. Vi vet att counter movement jump är kopplat till accelerationsförmåga. Vi tycker att det är ett enkelt test. Vi kan göra det med en bra validerad app som är väldigt tillförlitlig, som kostar 100 ungefär, istället för att köpa dyra kraftplattor och så vidare. Vi vet att drop jump,
när du står på en låda och hoppar ner med kort kontakttid är kopplad till att producera kraft med kort kontakttid som vi gör när vi sprintar. Hur är deras förmåga där? Och sen har vi diskuterat längdhopp eftersom det är ju horisontellt och de rör sig ju. Vi vill att de ska bli explosiva horisontellt. Så det diskuterar vi just nu om vi ska införa. Sista steget är ju intensitet och vi vill ju, alltså slutsteget är att vi spelar en intensiv fotboll. Att vi kan göra många av de här explosiva aktionerna per minut eller på en viss tid. Och att de flesta spelarna kan göra det i sin roll samtidigt som vi gör det i synkad. Om det nu är att gå max i en press så att alla spelarna kan göra det. Så att det inte blir hackigt så att någon spelare inte orkar och täcka upp bakom när spelaren framför går till exempel. Så att vi försöker träna det så lagspecifikt och enligt de taktiska principer grundprinciper som vi alltid utgår ifrån. Men sen kan vi komplettera med individuella saker också givetvis. Så det är vi grundläggande som vi använder vid oss spel och det kan vara olika ytor, olika taktiska principer som vi tränar på. Så gör vi det 4 mot 4, 10 mot 10 spel, alltså helplan. För att kunna bibehålla intensitet genom matcher som har kanske med mer aerob kapacitet att göra. Det kan också vara på små ytor. Där vi jobbar 4 mot 4, där vi jobbar många accelerationer, inbromsningar, men där energisystemet tar till slut och vi jobbar med ändå att bibehålla intensitet på de här små ytorna. Sen det andra som vi har är att mer anaerobt, där vi baserar från matchen på de här korta intensiva perioden som sker, som vi vet när intensiteten går upp markant från ett medelvärde. Det tränar vi på med speed endurance, antingen 1 mot 1, 2 mot 2, 3 mot 3. Men också kan vi jobba individuellt i våra positioner, speed endurance, eller sista steget som är mer allmänt. Men för att överbelasta energisystemen egentligen. För att kroppen ska tåla intensitet. De här kvaliteterna utvärderar vi då. Det första som är mer aerobt kopplat med jojo IR 1 submax. Och vi tittar också givetvis på body fat eller kroppsfett för att de inte ska gå och släpa för mycket. För att givetvis släpar de för mycket så blir det jobbigt att transportera kroppen en hel match i hög intensitet. Vi använder jojo IR2 som ett mer anaerobt uthållighetstest för att utvärdera det anaeroba, de här korta intensiva anaeroba perioderna under matcherna och deras förmåga där. Och vi vet att de här testerna är kopplade till just det här genom studier och tidigare studier. Och allt det här tänker vi oss leder till fotbollsspecifik fysik. Och vi, som jag sa innan, vi utgår alltid från våra taktiska grundprinciper. För därav får vi ju vad som krävs för varje individuell roll i sin taktiska roll. Vad ska de kunna göra rent fysiskt. Så där har vi en övergripande bild bara som man kan gå tillbaka till och titta på. Givetvis är den ganska förenklad. Vi har utgångspunkten när vi tränar är ju att försöka så långt det går att kombinera taktik, teknik, fysik och psykologi så mycket det går. Så hög specificitet. Vi har en mikrocykel eller en veckocykel där vi utgår också från en taktisk periodisering. Där vi har matchdag. Vi har 2 dagar med återhämtningsfokus, matchdag plus 1. Där vi brukar vila helt, de lediga spelarna. Vi har en uppstart, en aktivering kan man säga. Men fortfarande återhämtningsfokus, matchdag plus 2. Vi har 2 högbelastande dagar där vi försöker överbelasta dem då. Där vi jobbar mer med power, alltså
explosivitet och power på små ytor där vi får många accelerationer, inbromsningar. Vi försöker också överbelasta här. Jag vet inte varför jag hoppar här. Vi försöker överbelasta riktningsförändringar, accelerationer, inbromsningar och så vidare på de här dagarna. Och då försöker vi delvis att förbättra explosiviteten men också intensiteten. Och det är samma sak på endurance-dagen där, matchdag -3. Där jobbar vi på större ytor, vi jobbar längre intervaller, mer uthållighet. Och sen de här vita boxarna ovanför de här passen är vi under en viss period i alla fall så hade vi dubbelpass här där vi kunde komplettera individuella, vi såg på GPSen var de låg, kunde vi komplettera här det som behövde kompletteras i power här och i endurance-variabler här. Sen sker ju någon sorts formtoppning där vi går ner i volym. Där vi jobbar lite med snabbheten. Den kan ligga här också beroende på. Och sen går vi ner ytterligare i volym där vi bara aktiverar både huvudet och kroppen. Och sen är det dags för match igen. Så som vi monitorerar eller utvärderar de här olika passen är ju att vi utgår ifrån matchen som är 100%. Så det är deras matchkrav och här utgår vi från positionen. Den exempelvis ytterback eller vänsterback, den vänsterbacken som har högst värde i de här olika variablerna, det är 100%. Sen utvärderar vi varje individ då, varje dag här och där har vi någon sorts riktmärke. Att matchdag +2 får de en del accelerationer, inbromsningar. Matchdag här vill vi verkligen prioritera den kvaliteten så där lägger vi oss på 70% av sin match. På endurance-dagen så vill vi gå ner där för vi vill inte överbelasta 2 av samma typ av rörelser 2 dagar i rad. Då går vi ner 20%, sen är det 30% och 10% och sen tänker vi att de är återhämtade. Samma sak med high speed running och sprints. Utgå från matchen, utvärdera här. Återhämtningsfokus vill vi inte ha några överhuvudtaget. Här powerdagen, ganska lite. Vi vet här att det är hög belastning för baksidan till exempel som kan ta upp till 3 dagar att återhämta sig. Så där lägger vi dag 4 vill vi överbelasta sprints och high speed running. Och sen går vi ner där och ner och sen är matchen. Och vad vi siktar på är ju att de ska tåla 2 matcher i veckan. På 7 dagar ska de tåla 2 matcher plus lite träning. Så vi har lagt vårt target på 250% av matchen. Bör de komma upp i för att vara robusta för att tåla 2 matcher i veckan. Jag kommer återkomma till det, men det här är ju som ni ser nu, det är bara volymvariabler, alltså totalvolymen av acceleration, inbromsningar, sprints och high speed running. Intensitet är ju någonting annat som jag kommer återkomma till det. Sen har vi lite andra delar, vi har lite socioemotionella saker som vi vill när de kommer tillbaka från efter match så vill vi att de någonting kul ska hända som en rolig uppstart och garva lite. Samma sak inför matchen, vi vill ha dem på gott humör. Här det vill man ju varje dag givetvis, men här är det extra viktigt tycker vi. Och sen har vi förberedelseträning, hur vi förbereder oss för de här olika rörelserna. Här är vi på små ytor, acceleration, inbromsning, mycket riktningsförändringar. Här är det mycket för baksida och sprints och höghastighetslöpningar, så förbereder vi dem. Både generellt givetvis utifrån deras individuella behov men också specifikt och taktiskt. De här testerna har vi veckotester. Det vi gör varje vecka är vikt och fettprocent. Nu har det varit lite annorlunda i coronatider. Jag har inte fått äta frukost ihop till exempel. Och det här testet brukar vi göra innan frukost då.
Vi har Jojo Submax som vi gör varje vecka generellt. Som gör vi som en uppvärmning för endurance-passet. Och sen månadstest så jobbar vi med de explosiva testerna, counter movement jump och drop jump. Och sen mer anaeroba jojo i R2. Det blir aldrig så här, men det är en plan vi har generellt som vi vill följa. Men det blir dubbla matcher och så här som gör att vi inte kan få till det här så mycket som vi vill. Men vi prioriterar ju givetvis alltid matcherna och vinna matcher. Sen har vi lite återhämtningsstrategier som kommer nästa bild. Det kan vara lite olika på de här olika dagarna. Och bara enkel övergripande utgångspunkter som vi har för återhämtningen. Refuel, alltså att vi fyller på med energi. Vi har med mycket energi på match och träning. Vi får ge oss tillägg med kolhydrater. Repair som har mycket med protein att göra. Så att vi får laga musklerna. Men också med antioxidanter, antiinflammatorer som kommer. Så vi försöker ha det här på plats. Särskilt när vi vet att vi efter match, men också efter de här powerpassen till exempel, vet vi att det är mycket excentriska rörelser som förstör muskelfiberna, och då behöver vi laga det på bästa möjliga sätt. Så vi försöker ha det tillgängligt. Det är ju en logistik och en kostnadsfråga givetvis. Vätskenivån och sen relax. Så här har vi introducerat till spelarna. Vi jobbar med powernap mitt på dagen, särskilt om vi har dubbelpass. Så är det bra, vi vet att från vetenskapen att det är bra, med fördelaktigt både för hjärnan och beslutsfattande reaktion, men också för den fysiska prestationen. Att om vi tar en 20-30 minuters powernap. Mindfulness är någonting som intresserar mig mycket, som kommer mer och mer studier på. Just det här med att vara här och nu och försöka slappna av hjärnan så mycket som möjligt kan också vara fördelaktigt. Och givetvis sömnen, att vi får våra timmar sömn och att det är kvalitet i de timmarna när vi sover på natten för att få en så bra återhämtning som möjligt. Det vi utgår ifrån, som jag sa lite innan, det här är extern belastning. Vi tittar på matchkrav på olika positioner. Den här är inte helt ifylld, det är bara exempel på de här olika variablerna. Kan vi matchkraven så kan vi jobba med de här procenten som jag visade på för 2 bilder sedan. Hur mycket vill vi att de ska göra i meter i high speed running till exempel varje dag. Så att de kommer upp i 250% av matchen. Och det här är också jättefint att räkna på. Det blir aldrig exakt. Det är en massa saker, men vi har i alla fall koll på det. Så vi kan komplettera när möjlighet finns. För de som inte spelar så mycket så kan vi komplettera direkt efter matchen. Eller 2 dagar efter matchen. Eller när det passar. Så det här har Viktor då stenkoll på. Varje träning. Eller varje dag ska jag säga. Det här är bara ett sätt att gå igenom förarbetet, alltså, så man kan titta på vad som händer innan vi planerar träningen, innan den själva huvudträningen, om man säger på planen. Så tittar man ju på alltså monitorering av spelarna på olika sätt. Där är vi inte heller riktigt framme. Vi har en bild om hur vi vill ha det. Corona har förstört en del och vi har inte lyckats implementera allting som vi vill. Men vi har en plan i alla fall. Där vi går igenom förarbete. Hur mår spelarna? Hur belastade var de dagen innan? Vad ska vi ha för inriktning på gruppen, på individen i dagens träning? Och sen har vi en individuell generell förberedelse. En kollektiv generell förberedelse. Och sen så har vi individuella kan ju vara att man har vissa svagheter. Sjukgymnasten har screenat och man behöver jobba med någonting varje dag för att förbättra funktionen. Specifik förberedelse kan ju vara de här, att jobba kanske inomhus med de här rörelseskickligheten. Att vi aktiverar rätt rörelse, försöker förbättra det innan vi går ut. Så vi påminner om
eller så ofta som möjligt, och försöka automatisera rörelsemönster som är att föredra. Sen ute på planen så ser det inte alltid ut så här, men man kan ha en kompletterande som kanske är mer isolerad när vi vill jobba med slädar eller vi vill jobba med superband och överbelasta dem för att förbättra den enskilda aktionen, så kan vi jobba med det där. Sen kan de gå in exempelvis med en powerdag, gå in i ett 3-mot-3-spel här. Sen kan de gå tillbaka till Viktor igen som överbelastar dem lite mer isolerat men ändå i fotbollsspecifika rörelser. Sen kan det vara ett 5-mot-5-spel och så vidare. Så kan en träning se ut. Sen kan man komplettera om vi följer dem live-GPS till exempel och ser att någon spelare behöver någonting, så kan vi komplettera det på slutet. Så här är förarbetet då. Wellness, alltså spelarna kan svara på några frågor. Hur de har sovit, hur de mår, hur förberedda är de för att träna idag. Det här har vi inte kommit igång med riktigt ännu. Givetvis medicinsk data, historik och så vidare. Extern belastning, hur belastade var de träningen innan? Hur uppfattade de gårdagens träning eller match? Hur intensiv var den upplevelsen för spelaren? Och sen givetvis historik och en helhet för att sen få en samlad bedömning av spelarens förmåga att tolerera träningen idag, eller just det här passet som vi jobbar med idag. Så det sker på både grupp- och individnivå. Och så här ser det ut då, den där monitoreringscykeln har ni säkert sett innan också. Att man har passet, vi kan monitorera dem live också, men också efteråt på de här externa variablerna, hur de rör sig under träning. En självskattning, hur uppfattade de passet, hur ansträngande var det? Morgonen efter så är det en självskattning, hur återhämtade känner de sig? Det kan ju variera mycket på hur de har sovit, hur de har ätit, om det är något som oroar dem privat eller vad det kan vara. Medicinsk status givetvis, om de har varit förkylda eller någonting annat. Hur bra var de på senaste testerna? Hur bra kan de tåla den här träningen vi ska göra idag? Är det någon som har väldigt låg prestationsförmåga i någon av de här testerna? Det kan man ha i beaktning. Bör de inte tåla träningen lika bra? Och sen en samlad analys, diskussion, träningsplanering. Det här är också en sån här ambition. Det flyter inte alltid helt perfekt. Det kan vara annat som prioriteras som gör att den här teamdiskussionen till exempel inte blir av som man vill. Men det här är en ambition som vi har. Så det är lite hur vi mäter eller hur vi jobbar med skadeförebyggande, hur vi ska jobba med monitorering och extern belastning och den fysiska träningen. Huvudinriktningar i alla fall. Det här med intensitet jag är väldigt intresserad av, eller det är vi väl allihopa, men väldigt viktigt som jag sa för att skapa framtidens fotbollsspelare att de kan hålla intensitet. Om man tittar på både studier och variabler som vi kan mäta intensitet på idag, så finns det vissa begränsningar. Det är oftast meter per minut eller höghastighetsdistans per meter eller per minut där också. Men det är ett medelvärde på en övning eller en period, alltså en 15 minuters period i en match eller hela matchen, som inte säger så mycket om vad egentligen som händer i matchen. Så det här med peakperioder under matcherna som jag undersökte lite i min avhandling tycker jag är jätteintressant ur ett praktiskt perspektiv för att profilera spelarna och just göra det här. Hur intensiva är deras matcher? Vad ska de tåla? Och det är ett projekt som vi kommer starta här 2021 med Viktor Stolt som
eventuell doktorand då, Magni Moren, han är professor i Odense och håller på att bygga upp ett stort fotbollsforskningscenter där nere. Han har jobbat praktiskt med Juventus, danska landslaget och Kameruns landslag, Deportivo La Coruña för att nämna några. Och sen jag själv då som projektansvarig. Bara för att dra lite kortis om det här med intensitet i matcherna, så har vi de medelkraven på den här röda linjen. Här är medelmatchkraven på high speed running distance, som är definierat ungefär över 20 km i timmen. Och så har vi vissa perioder i matcherna där det sticker iväg ganska rejält. Och det är inte bara i den här variabeln, utan det är flera variabler som man kan kalla för worst case scenario. Och här har vi sett att de anaeroba uthållighetssystemen, om man säger så, laktaten flyger i luften, ackumulerad kalium sker i musklerna och så vidare. Så det här bör spelaren tåla x antal gånger per match. Och tittar man då på matcherna, bara titta på en match här för en innermittfältare, så ser vi ju att matcherna är ju så här idag att det är ju inte en linje där de löper i samma hastighet, utan det här är varje ställe här på linjen motsvarar 1 minut bakåt i ett moving average där man får play load på en minut. Och här ser vi att det sticker iväg. Här är en peakperiod och här blir de lite trötta. Här är en peakperiod. Eller en intensiv period. Lite lägre. Det går så matcherna. Det här tycker jag är intressant att se hur många gånger den här spelaren då, så som vi definierade intensiva perioder, var upp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gånger på denna matchen. Men vi vet inte individuella skillnader. Det kan vara att en mittback bara är uppe 3 gånger. Det kan vara att en väldigt aktiv, bra tränad ytterback är uppe 25 gånger. Vi vet inte det. Och när jag undersökte det här i min avhandling då i Premier League, så tittar vi på olika positioner, centrala mittbackar, ytterbackar, yttermittfältare, innermittfältare och anfallare. Så ser vi att totaldistansen över 14 km i timmen, alltså högintensiv löpning totalt på matchen. Och sen har du peak en minut distansen här i hög intensitet. Så ser man att det skiljer väldigt mycket från individ till individ. Och givetvis mellan positioner. Där mittbackarna har väl de lägsta matchkraven, men vi har en mittback här till exempel som har ganska hög peakperiod och är behov av hög anaerob förmåga till exempel. Så ta reda på det individuella här tycker jag är intressant, men också viktigt när man pratar om monitorering av intensitet. Bara för att ni ska se hur det kan se ut. Här är ett försök som är gjort med att undersöka en peak 30 sekunder för en yttermittfältare eller en ytterforward i vårt lag, där vi har kombinerat alltså hastighetskurvan med accelerationskurvan. Så kan man se hur det kan se ut i verkligheten. Så där till exempel så kombinerar han under ganska kort tid, under 25 sekunder, många accelerationer, inbromsningar, riktningsförändringar, men även sprint. Vilket gör att de anaeroba systemen går igång, och det här behöver man tåla. Så det vi också har gjort lite i samarbete med Odense där nere,
vi har försökt ta fram en mjukvara som tar ut de här peakperioderna automatiskt, men kommer faktiskt från ett möte. Den här är 1 eller 2 år gammal, men vi behöver mycket mer information än vad den här tillåter. Så jag kommer faktiskt från ett möte med Chalmers, där det är några teknologstudenter som ska försöka hjälpa oss i EFL-spår, men även på Svenska fotbollsförbundet sen eventuellt, att hitta en enkel mjukvara som kan ta ut de här perioderna automatiskt så tidseffektivt som möjligt, för att vi ska kunna få informationen om hur lång sträcka på 30 sekunder till exempel rör de sig intensivt. Och sen kan man då relatera våra träningsövningar mot detta som händer i matchen och se, belastar vi dem enligt den intensitet som sker under match eller gör vi det inte? Och vad kan vi ändra då i vår träningsupplägg eller val av träningsövningar eller kompletterande träning för att de ska bli så bra som möjligt på att tåla intensiteten i matchen. Det var, jag har hållit över lite, tror jag höll på i 45 minuter, men det var vad jag hade. Johan? Yes, stort tack Dan. Jag tror att jag talar för alla återigen att det är någonting som många får med sig mycket av. Och givetvis så har det föranlett en del frågor. Vi ska försöka beta av så många som vi hinner. Vi har delat upp dem lite för att ha spretat lite. Så först några allmänna. Ja. Hur mycket skiljer det i maxlöp på topplagen i Sverige versus till exempel Liverpool, Bayern München och så vidare under en match, skulle du säga? Ja. Det är jättesvårt att svara på. Dels, nummer 1 är ju att mätmetoderna skiljer sig. Vi använder GPS och det gör ju de flesta, eller många lag gör det i Allsvenskan. Sen finns det ett kamerasystem då vi får rapporter från vad heter det, Speedio eller Trackab eller den kombinationen som är ett multikamerasystem. Men det är jättesvårt att jämföra det med ProZone då, som de använder i England, för vi vet inte vilka minimum effort duration de har. Vi vet inte vad de definierar. De har 19,8 de definierar som hög hastighet, så 25, och vi har annat. Så det är jättesvårt att veta om de sprintar mer. Och om jag skulle gissa så klart att vissa spelare sprintar säkert mer, vissa gör det inte. Så jag tycker det är jättesvårt att svara på. Det kan ju också vara för man får perspektiv där med att ju bättre du kan din taktiska roll, kanske desto mindre springer du i onödan, eller sprintar då i detta fallet i onödan, så att du behöver inte sprinta. Så det är liksom inget mått på framgång eller så, men däremot kan förmågan att sprinta mycket kan ju vara fördelaktigt. Mm. Ja, men jättebra. Och bra svar på en ganska så straightforward fråga. Om man kommer till er verklighet och som den veckoperiodisering som du beskrev där. Hur har ni valt att förändra veckocykeln under, nu när det har varit fler än en match per vecka exempelvis? Om man börjar med monitoreringen så har vi ju ändå koll på vad vi vill att de ska komma upp i 250% av match. Och då är ju matcherna inräknade. Så spelar du 2 matcher så är du ungefär uppe i 200%. Om inte det är någon konstig match. Och så är det lite träning däremellan som är de andra 50. Och vad vi ser, jag och Victor, när vi analyserar detta, så ser vi ju att matcherna för många av spelarna är ju den bästa träningen. Vi ser inget dropp från match till match, även om det är täta matcher. Vi ser inga ökade skador, snarare tvärtom när vi spelade täta matcher. Och vi lyckades också in till de här täta matchperioderna bygga dem väldigt bra, robusta spelare. Tyckte vi själva, för vi hade väldigt, väldigt få skador. Och vi kunde spela med i stort sett samma lag varje match. Vilket var framgångsfaktor för oss. Så vi ändrade ingenting. Förutom att det är klart att vi lägger ju inte in power och endurance pass, alltså överbelastande pass för de som spelar 2 matcher i veckan, för de får sin överbelastning där.
Däremot försökte vi komplettera dem för de andra spelarna. Och hålla dem uppe i volym i det här fallet. Mm. Och det var också en av frågorna där innan som du faktiskt adresserade under din föreläsning. Alltså hur man gör för att de spelarna som inte riskerar att liksom nå sina mål eller som kanske är på väg att övertrassera sina mål. Och spinna vidare på det, liksom, prata lite om nycklarna. Erik NSS frågar nycklarna till Elfsborgs förbättring i årets allsvenska säsong. Kontinuitet i startelvan, nycklar till att fysiskt kanske orka mer med det komprimerade spelschemat. Ligger förbättringar i träningsmetoder, bättre datasätt, insamling, kommunikation mellan sportslig ledning och taktiska ramar. Kan du peka på något konkret exempel, vilket kan vara svårt? Ja, nej, men jag tror... Jag tycker det är många saker. Jag menar, nu är det... Om man börjar med det taktiska så är det tredje året... Alltså vi har samma manager, tredje året. De spelarna, vi har haft ganska bra kontinuitet med spelarna som har varit med de här 3 åren och börjat förstå mer vad han är ute efter. Bara det. Och det går ihop lite med det fysiska, för mitt första år med Jimmy som manager, så det blir lite så att när vi vill göra mycket i spelform, i träning, vi vill överbelasta dem taktiskt och fysiskt i samma övning. Så förstår inte spelarna så blir det mycket tvekan och det blir inte samma fysiska intensitet. Men vi upplever att ju längre tiden har gått, desto mindre har vi behövt komplettera. Att spelarna håller en hög intensitet i i det taktiska, för de tvekar inte, de kör, och vi vill ha maxfart in i pressen, och då blir det liksom, får de det fysiska på köpet. Sen lyckades jag och Viktor, jag ska inte säga att det var vi bara, men då när pandemin kom där och vi gav ju våra spelare tre veckor ledigt eller med program, men då satte vi oss en dag i ett konferensrum och planerade utifrån vår taktiska periodisering, det de ska tåla, för de ska ju trots allt tåla den här typen av träning och de här variablerna när de kommer tillbaka så fort som möjligt. Och då försökte vi planera övningar som de kunde göra själva hemma, men där vi överbelastade de här olika, alltså acceleration, inbromsning, riktningsförändring, sprints, höghastighetslöpning, och där vi fick med energisystemen också då. Och det tycker vi att vi lyckades ganska bra med, så att när de kom tillbaka kunde vi snabbt gå in i fotbollen och överbelasta dem där. Och givetvis har det då också med kommunikation och det är en kombination av allting i klubben, och de börjar förstå vår identitet, vad vi vill åstadkomma. Vi vill ha en energifylld, explosiv, intensiv fotboll. Det är i kombination med de taktiska principerna och att de är mer noggranna i allt de gör. Nutritionen och återhämtningsstrategi var vi jättenoga med att gå igenom med dem, att det kommer krävas mycket mer av er nu. Vi kommer inte ha massa gemensamma måltider, så ni måste sköta det själva. Då la vi upp det och utbildade, kan man säga, de idéer. Så det är många faktorer, tycker jag. Ja. För att komma ihop till liksom mer till träningen som sker på plan och någon form av beskrivning, utvärdering av den. Då kan man mäta den individuella ansträngningen på spelare, både akademi och A-lag utan GPS. Du lyfter RP till exempel. Och hur kan man få reda på den fysiska staten hos en akademispelare utan GPS? Du lyfter bland annat Jojo-test. Jag tycker ju alltså GPS är ett bra hjälpmedel. Men som du säger, RP är ju ett jättebra riktmärke för intensitet. Hur intensiv, och du kan ju göra det. Jag vet, vissa klubbar gör det efter varje övning. Hur intensiv upplevde man den här övningen? Om man vill. Nu är det ju ganska mycket siffror då som kommer ut som behöver utvärderas. Men annars är det ju få veta om man hamnar rätt fysiskt, om de får effekt på det fysiska, så är ju testerna ganska... De testerna jag rabblar upp där, Jojo-testerna, CMJ med den här appen till exempel, är ju billiga, bra, valida tester som säger någonting om deras prestation. Som inte tar så lång tid. Vilken validerad app? Jag vet inte om du syftar på MyJump. Det är ju den MyJump 2. Finns på App Store och vad heter det? Den andra på Android. Så den finns där, och det finns 2 eller 3 studier nu som visar validitet och reliabilitet på den. På användning av den och
och erfarenhetsmässigt också nu under 2 säsonger så är det en väldigt bra app. Jag lyfter in en fråga kring spelarnas emotionella upplevelse kopplat till match och träning. Hur det påverkar uppskattning av belastning eventuellt. Det kan ju säkert... Nu som sagt, vi har inte kommit igång med RPE alls i år av olika anledningar. Så jag har inte jätteerfarenhet av det. Men det finns ju studier som visar på att det kan ha en viss koppling till motivation. Och om den går upp eller ner så kan man uppleva det. Mindre motivation så kan man uppleva det mer ansträngande och så vidare. Men annars är RPE väldigt kopplat till player load, den är kopplad till heart rate och flera andra variabler som har med intensitet att göra. Så jag tycker den är värd att använda. Verkligen. Så den har sina för- och nackdelar som man får väga då som absolut. En fördel kan vara att det är gratis. Precis. Använder ni något särskilt screeningprogram eller vad utgår ni från när ni screenar era spelare som du är inne på? Ja, som sagt, screeningen är ju våra fysioterapeuter som genomför. Jag ska inte säga att jag har 100 koll på exakt vilka men de försöker utgå från fotbollsrörelser. Men de plockar även från de här FMS och vad heter det andra, de här 11 övningar, vad heter de? Ja, så de kommer ner, de har sitt eget men försöker hålla kontinuitet då för varje år. Men vi screenar ju 2 gånger per år kanske. Så det kan man ju fråga också, det är gott nog. Men för mig är screening också det här med, som vi pratade om, rörelseskicklighet. Att man kan se en spelare som att de rör sig rätt. Det är nog så viktigt. För jag tänker så rör de sig rätt och belastar och explosivt i de rörelserna så blir de ju tåligare. Tänker jag i alla fall. Och det kommer in på en sista fråga från Fredrik där. Under mer isolerad hela tiden för förbundsträning väljer ni då att periodisera olika rörelseriktningar, till exempel under försäsong för att uppnå en större upprepning, eventuellt få en större träningseffekt, till exempel mer 2 veckor linjärt, 2 veckor sidled och så vidare, eller kör ni alltid lite av varje? Då tänker ni kring ett sådant resonemang? Vi försöker göra lite av varje. Vi har väl ingen sån här... Det är många och det är inget rätt eller fel. Vi har ju vår veckocykel som vi jobbar efter och där försöker vi få med allt varje vecka. Och så försöker man öka lite varje vecka som enligt den här Gabbets teori att det inte blir mer än 10%. Och samma sak då nu, så jag menar nu när det var många matcher och vi inte hade kört powerpass på ett bra tag så drog vi ner på allting när vi började igen för att de inte skulle överbelastas där för snabbt för att vi ska skada. Så vi utgår ju hela tiden från den här, varje vecka överbelasta allting, men var sak har ju sin tid i veckan om man säger så. Så vi tänker inte så, alltså vissa veckor i rad överbelastar vi vissa eller de här klassiska periodiseringsmodellerna. Och bara så en sista som avslutning där då Vegard du nämnde återhämtningen. Vill du säga att den är snabbare för yngre spelare eller på grund av hormonåldern som han säger, eller vad skulle du säga att er generella kopplat till återhämtningsstrategierna är? Ja du, den är ju jättesvår, men där får man bara gå på känslan nu då, men den är jättesvår. Vi märker ju att på vissa spelare har den aeroba kapaciteten och anaeroba, alltså fysiska kapaciteten en stor inverkan. De som mår bättre, de återhämtar snabbarare. Men jag känner också att åldern har sin roll. Att de yngre spelarna, de här matchdag +2, när de som inte spelade så mycket av matchen får köra lite intensivt, då vill de gärna vara med, då känner de sig återhämtade. Medan några av de äldre absolut inte vill gå in där, utan de vill verkligen fokusera på återhämtning. Och så givetvis kan du blanda in
koststrategier och allting. Hur bra är de där på att äta liksom 4 till 6 gånger per dag, äta rätt saker och sömnen, allting. Så att det är jättesvårt. Men känslan är att åldern och fysisk kapacitet har betydelse. Precis som litteraturen säger. Ja, det har skrivit att till de andra som också, det var några frågor kvar, men vi får be att få återkomma av respekt för allas tid. Och jag vill rikta ett stort tack till dig, Dan, specifikt. Och till er andra som har lyssnat. Och David och Dan i synnerhet då, som har gett oss massa input. Och vi från FCSFs sida, återigen Paul Barsson, Niklas Egnell, Jimmy Högberg, Sara Thunebro, Pontus Ekblom och Dan själv såklart, att vi gärna återkommer i det här forumet, men ser också fram emot att kunna anordna sådana här live i framtiden. Och hoppas att ni har fått mycket med er, att det har skapat frågetecken hos er över vad vi gör varje dag och hur vi framförallt kan förbättra saker varje dag. Och ser an med tillförsikt på fler sådana här tillfällen. Och återigen, stort tack. Följ gärna i utvärderingen som skickas ut automatiskt när ni har stängt igen det här fönstret, och som också kommer skickas ut under morgondagen. Där kommer också presentationen från David att ligga, och från Dan om kan delge de slides som han vill delge med oss. Yes. Och även om ni vill lyssna på webbinariet i efterhand så finns den möjligheten. Har ni någonting som ni vill lyfta, kontakta mig via mail, och det kan vara både ris och ros eller andra saker. Återigen, stort tack för att ni lyssnade ikväll.